V6 turbodiesel 3 liter. Ja, här har vi en Audi V6 TDI. Riktigt härlig bil. Det är ju en riktig direktörsracer. Men 245 hästkrafter, det är ju inget kul alltså. En V6, där borde man kunna plocka ut mycket mer. Och det går. Original så har den här 500 Newtonmeter och det är ju rätt så bra. Alltså den drar ju rätt så bra i botten. Men sen dör det av ganska så friskt faktiskt. Så att den behöver en riktig optimering. Och nu är det ju en 12-13 år sedan vi tog fram optimeringar till den här. Och då gjorde vi som så att vi la oss runt 280 hästkrafter och en 580 Newtonmeter tror jag det blev. Och det gjorde ju susen på den här bilen. Men vi har tittat lite mer på den här och har väl sett det att det hade varit roligt att göra någonting lite extra. Speciellt som man vet att det finns ju en stor potential i de här bilarna. Mycket kraftig motor, superrejäl växellåda. Det sitter en sån där DL501 växellåda. Den verkar inte tåla vad som helst. Så, eller i alla fall långt över 700 Newtonmeter. Och då känns det ju lite dumt att bara ligga på 580. Eller vad tycker ni? Så vi tänkte vi skulle ta och kolla på den. Kanske till och med det finns utrymme för att göra ett steg 1 plus till den här också. Och så alla ni som har en PPC-3 har steg 1. Så kanske det kommer ett steg 1 plus om ni bara laddar ner. Men om man tittar på den här så original så laddar den här ungefär 1,5 bar laddtryck. Och sen sjunker det faktiskt på slutet till 1,3. Så det är ju stor potential om man säger så. Och samma sak med bränsletrycket. Det är en sån här common rail på denna. Så den har 1800 bar som högst i bränsletryck. Och det är ju också lite, alltså där finns möjlighet att ta betydligt mycket mer bränsletryck. Den har ju naturligtvis ett partikelfilter, DPF. Och det är jättestort på den här så det innebär ingen begränsning alls. Samma sak med avgassystemet. Mäter vi då differenstrycket över partikelfiltret, alltså före och efter, så ligger det på ungefär 0,35 bar. Ja, alltså det är ingenting så att själva partikelfiltret det bromsar ingenting på den här. Och i vårt steg 1 så tror jag vi mätte fram till 0,37, 0,38 så det blir liksom det blir inget mottryck att tala om. Så där finns alltså stor potential. Vi kan kolla lite grann hur det ser ut med vårt effektdiagram. Så jag har lagt upp originalet och vårt steg 1. Och den röda kurvan naturligtvis är originalet. Och man ser att steg 1 det innebär liksom en liten höjning här. Över hela registret, men den stora förändringen kommer här ute där det mattas av. Och det är ju vi har pratat om detta tidigare så där, det är inte så kul när det ser ut på det här sättet för det drar ju men det blir ingen aha-upplevelse om man säger så. Så lite mer effekt vill vi ju ha naturligtvis och gärna en liten puckel i effektkurvan också här så att vi känner att det verkligen drar. Så vad tror ni? Vad tror ni att vi kan ta ur den här motorn? CDUC-motorn.
Den finns ju många olika versioner i VAG, men vad tror ni att man kan ta ut? Utan att det blir alldeles tokigt. Vad tror ni att man kan pressa den här till? Vridmoment så tror jag inte det finns någon direkt gräns, utan där kan man nog dra på rätt så rejält. Men vad tror ni att det slutar i effekt? Kolla gärna våra YouTube-kanaler, men denna får ni ju absolut inte missa denna här. Så utan där måste ni subscriba och likea så att ni inte missar nästa avsnitt. Och gissa gärna på effekten, så hörs vi.